Då ska jag lösa den här uppgiften. Jag tittar först hur många treor har jag. Jag har tre upphöjt till x, tre upphöjt till x, tre upphöjt till x. Det är tre stycken. Så vänstersidan det är detsamma som tre upphöjt till x inom parentes upphöjt till tre. Det är tre stycken multiplikationer här. Och Det här är lika med sju. Så då kan jag använda potenslagen som är a upphöjt till x. Upphöjt till Y som säger att det är A upphöjt till X gånger Y. Här så får jag 3 upphöjt till 3X är lika med 7. Och sen logaritmerar jag båda sidor. Så logaritmen av 3 multiplicerat med 3X är lika med logaritmen av 7. Och sen dividerar med logaritmen 3 på båda sidor. Och vi kan passa på att dividera med en 3 också. Sådär, för då kan jag både förenkla bort den 3:an mot den och logaritmen 3 mot logaritmen 3 och då har jag ju x:et ensamt och då känner jag ju in ett steg så att jag inte behöver göra det i två vänder. Så x då är det samma som logaritmen av 7 dividerat med 3 logaritmen av 3. Sådär.